Да, наверное. Я... Окей, бакейн, ты вон где-то. Pants, make people do allting. So. Well, pants and parade, it makes people do all the Ja, det är som i Goat Simulator, du vet. Ja. Vad fan heter den nu igen? Och vad heter han? Han har skit i sina filmer. Ja, Michael Bay. Ja, just det, Michael Bay liksom. Michael Bay! Nej, goddammit! Du väntar på den jävla. Nu ska vi se om han säger något.